Det här är min dröm. Det här är min väg. Robin Malmqvist göra någonting åt det. Kylig lyftning. Intresset för journalistiken bottnar sig väl i en nyfikenhet, i kärleken att möta nya människor och få höra deras historia. 5 minuter kvar ordinarie speltid för att مالك مصلحه برنامج اسبوعي راح تقدم كل يوم احد. Like when I was a child I watched TV and I see like Chai Chaplin and Mr. Bean make all the world like laughing and smiling. And I say I should to be like someone from that guy to do something like comedian. Jag har alltid haft ett jättestort sportintresse och spelade fotboll när jag var liten och spelade egentligen alla bollsporter man kunde i Arvidsjaur. Och alltid sett mycket sport på TV och sportintresset har varit med från när man var ett litet barn. When I was a child, I make all my neighbors and my friends like laughing, and everybody is telling me you're gonna be an actor or some comedian, for you are like so funny. I was studying in Syria for being the hotel service, and I don't completed my studying for the war started in my country, and I left Syria like in 2011. När jag gick högstadiet så var jag faktiskt jäkligt skoltrött om jag ska vara ärlig. Nian var riktigt, riktigt tuff och jag kände att nej, jag hade ingen motivation till att plugga egentligen. Jag valde faktiskt att läsa media. Jag kan inte påstå att jag då visste att det var det här jag ville göra, men det fanns ett intresse redan där med journalistik och media och mer praktiskt än teoretiskt. Sen blev det så att jag valde media då dels också för att det inte fanns i Arvidsjaur där jag växte upp, vilket gav mig möjligheten att få flytta till Piteå istället och då få spela fotboll på en högre nivå än vad jag gjorde. When we was like run out from Syria, when we going out, I started to recording like what where we are sleep, what we are doing in funny way. And the people like started to like follow me thousands of times. For the people was see the true way, and that it's so hard to like to make me smile and make the people smile at the same time. For we are like run away, like without home, without anything, and I make the people like smiling and laughing, and I say I should to be like continue on my dream if I stop it my study. Efter gymnasiet så ville jag inte plugga vidare på en gång. Så jag hade några år som jag bara jobbade och försökte fundera på vad jag ville gå vidare med. Journalistiken har alltid varit med mig även om jag funderade på mycket annat. Så när jag väl satte mig ner och bestämde mig att nu ska jag plugga vidare så låg den väldigt nära till hand. Så då blev det den igen. Now I working with a TV host and radio host like Netherlands TV, like OR TV, the Swedish TV, like Swedish radio also. And it's make me like sometimes a little bit tired. Sometimes we're working for like 24/7. Like we have a lot of work and we should to fix it. But it's nice. I'm happy for that my dream. Of course I will gonna never feeling I'm tired or something like that. For I work about my dream. Välkomna tillbaka till Södertälje fotbollsarena där vi har mållöst efter första halvleken mellan Assyriska och Sirius. Det här trots när jag började plugga till journalist så fick jag möjligheten via Radio Norrbotten att prova kommentera en match. Och kände att oj vad det här var roligt, det här är det häftigaste jag har gjort. Och sen via det fick jag möjligheten på Radiosporten som då startade ett projekt för att få fram kvinnliga kommentatorer. Så jag fick chansen att prova där och sen var jag fast. Andra raka förlusten alltså för Assyriska. När jag blev färdigutbildad på Kalix folkhögskola så fick jag ett sommarvikariat direkt på Radiosporten via det här projektet som jag var en del i. Så jag började faktiskt jobba heltid på Radiosporten direkt efter min utbildning och blev kvar där i 4 år innan jag sen gick över till TV. Det här är min väg. Det här är min väg.